Pixbo är tvingad till att vinna om man vill fortsätta den här säsongen. Och det är full fart direkt! Och det är mål direkt ifrån Weisbach! Och... Folkesson Alman spelar in den i mitten! Och det är kvitterat per omgående! En tung förlust för Pixbo. En ny passning på bortre! Och vilka passningar från Folkesson Alman! Och där står Maurer! Här kommer nästa läge, passningen bakom ryggen, inte tillräckligt bra. Här kommer spelvändningen då, Nestorsson på bortre stolpen! Och där är det Persson, det är kvitterat, det är 2-2. Nu kommer läget igen för Folkesson Alman också i bollen framför mål. Och den går in! Det är nästan lite synd att vi inte har fler kameror på plats så att ni kan få lite mer bilder från publiken utan andra vinklar. Här kommer Persson, passningen bakom ryggen och det är jättefint spelat och Jesper Sankell ser till att det är tvåmålsledning för Växjö. Östholm försöker gå på eget avslut och så kommer nästa läge i mitten. Nu är det friläge från halva plan. Han är helt ensam, Folkesson Alman! Och det är 2-5. Ny passning mot Folkesson Algman och han har gjort 4 poäng i den här matchen. Persson ner mot Nilsson, spelar den mycket bra till Bollin och Tommy Bollin gör 2-7. Ja, det blir ett mål till slut. Slarvar man igen, ny läge och då är han tvåmålsskytt inom loppet av 10 sekunder. Och Janemi tappar bollen, då är det Maurer som tar fart. Maurer, och vilken öppning! Han lyfter inne bakom Hedlund och för andra perioden i rad gör man mål i slutminuten. Fritzell. Persson går omkull. Ställer Ekengren, släpper bakom ryggen här, Folkesson Algman och han gör ju mål igen! Man är i en väldigt prekär situation just nu, Pixbo. Ramirez, och så är det Hansson som styr in den. Det är tvåsiffrigt i Wallenstam Arena. Har ju gjort ett gäng supermål på det där sättet. Här är det Weisbach och apropå super. Det där är ett supermål från Oscar Weisbach. In mer än i mitten här fanns Fritzell och sen även Kastengren. Och så kommer skottet därifrån. Han gör ännu mer poäng. Det som får lägga förhoppningarna på damlaget som är på väg till semifinal. Och är väl en av de två favoriterna för... guldet samtidigt som alltså det är öppet mål för Sankell och då har det blivit 18 mål i den här matchen. Det är 6-12.